Beauty Lab. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Varje timmen med mig Thomas och med mig Lars. Och idag har vi en gäst med oss igen och det är ingen mindre än Gabriel de Boer. Välkommen. Tack så mycket. Du är ordförande för Queernördarna. Det stämmer bra. Vi är en spelförening med fokus på att ge HBTQ-personer en plats i spelhobbyn. Grymt. Och sen är även rollspelsförfattare, jobbar en hel del med monsters och film och är bara allmänt en så här stor skräck- och spelnörd. Mm, det är perfekt idag för vi ska nämligen prata om spel. Och då ska vi först och främst titta lite grann på rollspel och brädspel som kan sammanfattas som sällskapsspel. Och sen ska vi röra oss från det analoga till det mer digitala och prata om tv- och datorspel. Jag är ju lite av en gammal spelnörd, i bemärkelsen kan ingenting om det efter millennieskiftet. Du har rudimentär koll på äldre grejer. Nej, knappt är jag ju mindre nörd än dig så att säga, när det gäller spel. Mitt intresse har alltid sett ut så att jag har suttit jämte folk som har spelat. Jag har aldrig spelat själv. Det är passivt. Mm. Jag hade en äldre bror, fick be han spela Final Fantasy 10 för att jag skulle liksom få vara med på de här händelserna som händer. Du och jag, Fantasmagoria. Ja. Sånt som vi kanske kommer till. Det säger nog någonting om att det finns kvalitativt berättande i det här mediet också. Mm, kanske. Vilket jag antar att du hänger med på. Ja, definitivt. Och att sitta bredvid och titta på när någon spelar tycker jag faktiskt är väldigt underskattat. Så att jag kan förstå hela det här med folk som tycker om att titta på streams. För att ibland är det faktiskt roligare att säga, men gå dit och gör så här och sitta och bolla idéer. Och exakt. Lösa pussel ihop. Du vill bekräfta det här. Ja, men det kändes skönt. Ja, men det är som du säger att det finns en sån här YouTube, jag ska inte säga trend nu för det är säkert inte så nytt, men att folk faktiskt tittar på och spelar. Mm. Ska vi köra igång det här? Det tycker jag. Ja, och vi kommer ju behöva täcka ganska mycket saker, så det här kommer ju bli lite att vi liksom skrapar av ytan på spel. Mm. Men om vi börjar på liksom där skräckspelen hade sin början, var ju det sällskapsspelen och väldigt mycket rollspel. Och ska vi liksom prata om förfaden till skräckrollspelen så är ju The Call of Cthulhu som är baserad på H.P. Lovecraft-verken. Och det kommer komma upp ganska mycket koncept som det här spelet introducerade, men det kom ju ut i början av 80-talet när innan så fanns ju Dungeons and Dragons och Drakar och Demoner och det, liksom, det kallades väldigt mycket för Dungeon Crawl. Så då byggde det väldigt mycket rollspelen på att du skulle gå runt i olika miljöer och liksom mest döda monster och få loot och så. Men det Call of Cthulhu ville säga var att nej, nu ska du gå runt i läskiga, äckliga hus och du ska möta monster där det är bättre att springa än att försöka fightas mot dem. Och framförallt så introducerade ett jättespännande koncept som var sanity-mätaren. För har ni läst en Lovecraft-novell finns det alltid det här med att the things man were not meant to know och att den läskigaste kunskapen är bara vetskapen om allt det här livsfarliga helt enkelt. Så det har man alltså inkorporerat här som ett spelmoment? Oh ja, och det är ju nästan också ofta mer spännande än att till exempel bli dödad i det spelet. För att ofta är det så att du har ganska lite hälsa, så det är gjort att du gärna inte ska slåss, utan, men det är fortfarande farligt för att du kan tappa sanity om allt från att ha sett en död kropp till att se Cthulhu själv. Och då är det verkligen att då kan du bli galen direkt. Och det roliga är också just interaktiviteten och spela galenskapen så att säga. För att ofta bygger det på att då kan du spela mer, att det kan vara allt från att du svimmar till att du börjar hallucinera grejer. Och då får du vara med själv lite med vad du hallucinerar och kunna spela på det. Hur spelbart är det här spelet? Alltså är det krångligt eller är det sånt där takes one minute to learn, a lifetime to master upplägg eller vad? Alltså det är ju väldigt växlande. Det är ju väldigt roligt för att just Call of Cthulhu, för att det har funnits så länge, är fortfarande väldigt stort och populärt. Och senaste utgåvan kom ut 2016, då hade de uppdaterat reglerna ganska ordentligt. Mm. Och
Det är ganska lätt att komma in i, det är procentbaserat. Men det finns en variant de gjorde på det som heter Trail of Cthulhu, som bygger på ett regelsystem som heter Gumshoe. Gumshoe är ju detektiv, så det bygger verkligen på att hitta ledtrådar. Och det finns en jättebra svensk version också som heter Cthulhu, som också fokuserar väldigt, väldigt mycket på just ledtrådsletande, så att säga. Mm. För att väldigt många av de här vill ta bort mycket av det som kan kännas lite gammalt och för spelmekaniskt. Att du fokuserar mer på interaktiviteten. Mm. Och mer karaktärspelandet i det. Men det är definitivt spelbart. Och det finns ju många sätt att pröva det. Och det finns en bra quick start som är gratis till både klassiska Call of Cthulhu, som ändå är en väldigt bra regelsammanfattning, lätt att komma in i, och ett scenario som är liksom legendariskt, för det har följt med sedan första regelboken på 80-talet, så det har liksom spelats av hundratals, säkert tusentals spelgrupper vid det här laget. Jag har väldigt få erfarenheter av rollspel också, men jag har faktiskt en sån här riktigt bra upplevelse av just Call of Cthulhu när vi satt ut hos mina föräldrar på landet. Vad är då? Mikael Blomgren kallar sig själv för Ben Dover. Kanske, men det gick mig förbi då, för jag trodde allting på absolut största allvar. Vi hade tända ljus och skapade god stämning. Mm. Det känns som att de här typ, alltså att det utvecklas sådär, kanske har att göra med att folk utvecklas som spelar också. Att man kanske vill krångla till lite mer för sig. Eller eftersom man tar det på större och större allvar, eller vad tror du om? Absolut att det har blivit så. Och mycket av det här kommer från att i början när rollspelen kom så var de mycket mer besläktade med brädspelen, med väldigt mycket fokus på tärningsslag, på statistik och så. Men numera så har vi kommit in i en era där vi gärna vill ha ganska regellätta spel, och vi vill att de ska fokusera väldigt mycket mer på karaktärskapande och karaktärspelande. Så att grunden ska snarare vara att du har bra karaktärer och ett regelsystem som bara är där lite som ett ramverk för vad som händer, men inte styr allting lika mycket. Just det. Ja, men vad finns det mer för sådana här gamla klassiker från 80-talet som du kan tipsa och lyssna om? Ja, eller om vi hoppar fram från 80-talet till 90-talet, så kommer först Call of Cthulhu-varianten Delta Green, som är en favorit hos mig. Det är Call of Cthulhu möter X-Files. Du är agenter som går runt och ska stoppa mytosen, och då är ditt stora uppdrag att allmänheten runt omkring får inte se vad som händer. Om vi då pratar om att hålla en maskerad uppe, så måste vi ju nämna det svenska skräckrollspelet Kult, som kom ut på 90-talet. Just det. Och det är ju något som fortfarande än idag håller en, många håller kärt, och kommer i ny utgåva i år faktiskt. Okej, okay. Ja, cool. Men kan man säga att det är liksom en revival för rollspel? Det har definitivt blivit en jätterevival för rollspel. Mycket av det hänger ihop med delvis att rollspel har blivit mer synligt. Vi har ju sett både Stranger Things och även Sara Bergman-Gellgren, som är förra gäst, som hade skrivit De dödas röster. Just det. Bara en kort side tangent. Det är väldigt kul. Jag spelade rollspel med Sara just för att jag hade lyssnat på De dödas röster och gick fram till henne och bara, jag älskar den här serien så mycket, för det här är äntligen första gången folk har kommit fram och sagt, jag förstår vad ni gör nu, varför ni spelar rollspel. Och Sverige har ju blivit ett stort rollspelsland. Vi har ju Varselklotet, som har kommit ut under 2017, som är det jag skriver för en hel del, och det har verkligen gått väldigt bra. Och det var faktiskt väldigt roligt, för att någon sa när jag diskuterade, så säger de, men det är väl inget skräckspel? Så jag, inte när inte jag är inblandad i det. Nej, för det är väldigt roligt, och tänk dig liksom Stranger Things, barn och skräck. Och det är det som baseras på hans Simon Stålenhags fantastiska visioner. Det är precis det, så att du får spela i det universumet. Men om vi styr tillbaka till Kult då, för det här är någonting som vi inte växte upp med, men det fanns i periferin i vårt i vår umgängeskrets, kan man säga. Mm. Och mycket, mycket fascinerande spelidé och så vidare, som också har spilt över på mycket av till exempel den svenska black metal-kulturen. Kan du berätta lite grann om, alltså, vad ligger det för idéer och liksom tankesätt i det här spelet? Det är en ganska fascinerande idévärld. Ja, men det är det ju definitivt. Det Kult bygger väldigt mycket på, det bör sägas att jag har inte spelat jättemycket Kult själv. Men du har spelat det?
bara, nej, jag har faktiskt aldrig spelat det. Jag har bara suttit och pluggat regelböcker. Men... Ja, men det är gott nog. Ja, precis. Det brukar bli väldigt mycket så som rollspelare. Att det... Är det för att det tar emot för att det är lite extra tungt? Eller vad är det som gör att det inte riktigt har... Nej, det finns ett skämt inom rollspelsvärlden om att vi rollspelare, vi har så mycket regelböcker, vi hinner knappt spela spelen. Mm. Så att jag tror att jag har ungefär... Ja, av de spelen jag har, jag spelat en tredjedel av dem eller så. Men okay. Jag försöker alltid läsa. Men det låter som ett helt vanligt privat bibliotek. Ja, men det är lite så. Ja. Men Kult har jag suttit och läst en del i alla fall. Och det spännande med det är att det är ju väldigt mycket byggt på religion och gnosticism. Så att där Call Cthulhu bygger på Lovecrafts cyniska idé om hemska gudar som vi inte ens vet om, bygger Kult mycket mer på någon form av tro kopplad närmare till religionen. Men... där är att liksom Gud och djävulen är båda saknade på något sätt. Att det är en helt hopplös värld för att det finns inget riktigt där. Och det som var så spännande var att Kult skapade ju en sån enorm moralpanik när det kom. För att när det kom där tidigt på 90-talet så var ofta rollspelen sedda lite som leksaker. Och fanns mycket i leksakshyllorna. Och sen så kom Kult där som pratade om liksom offerritualer och... just gnosticism och satanism och så. Och det gjorde att det blev ju en världens panik över det här. Ganska mycket knark och naket också. Ja, ja, definitivt. Mm. Det är ju det är ganska mycket av allting det hemska på något sätt. Mm. Och det blev ju den här legendariska De övergivnas armé som var en bok som kom ut på 90-talet som handlade om hur liksom, rollspelen förslavade och gjorde dig till någon form av galen satanistisk person som ska skapa en sekt med andra. Och det är ju kul för att vi i rollspelsvärlden har väldigt mycket anammat det. Så vi lägger ofta in referenser till De övergivnas armé för att vi är inte sektledare. Så att, jag själv kastade in en liten i ett av mina äventyr till exempel. Så omnämns några så, ja men det är De övergivnas armé. Men om man ska, om jag ska vara lite djävulens advokat då. Mm. Alltså ligger det någonting i den kritiken? Alltså finns det någonting av... destruktiv världsfrånvändhet i att till exempel spela mycket Kult? Alltså jag bara slänger upp det som en diskussionsfråga. Som kommer tillskriva dig lärarrollen. Nej, men det är väl intressant. Absolut, jag tänker att det här är ganska potenta grejer. Man ska inte underskatta liksom, berättandets personlighetsförändrande kraft. Och nej, jag ser inte det som något negativt i livet. Det är ju självklart lite spännande. Vad säger du, Gabriel? Men, det är definitivt väldigt spännande att titta på det, för att det som är så spännande med just skräckspel och just rollspelen är ju interaktiviteten, att du är med och skapar det här, och det finns ju något läskigt i att du framförallt i rollspel skapar det själv, att du kan få en till synes normal person att bestämma sig för att vi ska offra någon eller vi ska göra det här, och jag tror mer att det är rädslan för mörkret inombords och att vi kan gå med på det som är det läskiga. Men vad vi har sett så är det inget direkt att rollspelare går ut och faktiskt gör det här. Mm. Men det är ju något som är intressant att prata om. Och något som... särskilt i fråga om sen lite mätare tänker jag också. De här grejerna som jag... Så du är inne på att man är inne och tappar in på det här lite mörka, att man är rädd för att bli galen. Definitivt. Och det jag tror att det är många missar är ju också att väldigt många av de här spelen uppmanar inte det som att det är något positivt. Utan just sanity-mätaren finns ju där för att du till exempel ska känna att ja, du gjorde den här handlingen. Men den kommer ju också påverka dem omkring dig och din karaktär till en sån nivå att du mår sämre av det. Så det är ju inte att säga att ja, men det här är ju way to go, utan det är snarare tvärtom att hur vågar du göra så här? Hur extremt kan det bli? Så sanity-mätaren, det är ett spelmoment som finns även i Kult? Inte lika mycket Kult, utan det är ju framförallt i Call of Cthulhu. Ja, okay. Men det finns ju väldigt mycket varianter i. Jag tänkte det som en idé för att hur någonting är otäckt och hur man påverkas av fiktion. För att titta på film till exempel så har du ju det här liksom filter framför dig, måste jag säga. Eller du är liksom distanserad från det, men i rollspelet så tvingar du liksom att interagera med otäckheterna och sådär. Och tänka på hur otäckt kan det bli? Det kan bli väldigt otäckt och det är väldigt, väldigt roligt. Säger jag för att jag är då spelledare. Så jag tycker ju om att skrämma upp alla andra och se hur rädda de kan bli. Men att sätta något i rätt stämning och sitta i liksom nedsläckt rum, kanske bara ha några få ljuskällor och sen
ha på läskig musik i bakgrunden så glömmer den bort världen lite runt omkring och verkligen går in för det här. Ja, finns det någon sån här motsvarighet till kudde framför ögonen? Kudde framför ögonen? Ja, ja men lite så. Nej, det är, alltså den vanligaste utvägen då är ju det som kallas för metaprat. Det är ju bara att så här, om du tycker det är jobbigt då klassiken är liksom så här, men någon som ska med chips eller ställa sig och gå och hämta grejer. För du kan alltid gå därifrån. Jag var nyligen på ett skräcklive så här, lagom till att jag kom hit. Och då är det ju väldigt spännande för det är ju mycket mer extremt. För du är med och livear och är liksom där på plats. Var det i Göteborg? Det var i Göteborg. Okay, var det då? Det var Lerum var vi borta i en skallstuga. I skogen eller? Ja, precis. Ja. Det hette passande nog En stuga i skogen, inspirerad av 80-talsskräckfilmer. Och just där om vi ville bryta, då hade vi en signal med att vi la händerna i kors. Då sa vi liksom att nu är vi off, nu får ingenting skrämma oss för att vi visste att det kan bli läskigt. Mm. Men sen är ju också väldigt mycket av charmen är ju att spela på att bli rädd och... Vi tittar ju ofta mycket på skräckfilmer för att det ska vara otäckt. Att det är en sån annan grej när vi sitter där själva och faktiskt kan styra otäckt. Det ska bli... Men många av oss vill ju fortsätta för det är ju spännande. Du får ju adrenalinkicken. Mm, precis som att man väljer själv att, som du var inne på någon gång, att välja att gå in i det otäcka. Sånt som man kan ropa nej till när folk gör på film. Precis. Och det var ju det som var så spännande nu. Att verkligen få spela arketyperna i en klassisk 80-tals Evil Dead-aktig skräckfilm. Och där vi alla visste att vi kommer göra de dåliga besluten. Men det kommer vara väldigt kul för att det driver handlingen framåt. Och det är ju en rolig överenskommelse mellan spelledare och spelare att... Vi vet att vi kanske inte ska gå in bakom den här dörren, men grunden är alltid att plantera att men du vill ju faktiskt veta. Det här är ju spännande grejer. Jag har aldrig varit med på ett live. Jag vet att folk liveade i periferin av vår umgängeskrets på högstadiet och gymnasiet. Kan du berätta någonting om hur det går till rent praktiskt? Alltså för den som bara har mycket rudimentära begrepp om vad det här handlar om. Ja, live är ju till skillnad då från bordsrollspel kallas för live för att det är live action RPG. Så att du är mer fysisk på ett annat sätt. Så att det är ett bordsrollspel är väldigt styrt av en ofta ensam spelledare och det finns en mycket mer frånkopplad känsla på något sätt. Så är ändå livet att du är i en miljö och där har du mer någon form av övervakande spelledare som inte är aktiv. Du ska gärna inte se dem som är där men det kommer plantera saker som driver det här framåt. Men där fokuserar det verkligen på karaktärsspel och interagera med en hel grupp till exempel. Så då var på ett skräcklive ju att ja, men då är vi 11 personer fast i en stuga och sen börjar vi upptäcka att det finns monster. Och då var det min karaktär till exempel hade studerat gamla ritualer. Så att då fick jag en liten lapp inför att den akten att ja, men nu ska du försöka göra en skyddsritual och då ska du försöka få med hela stugan. Så att det roliga där är att i ett live är att du gärna ska liksom få med en hel grupp. Så att då blir det inte en spelledare som puttar dig på samma sätt som det måste komma mer från dig själv. Men då har man inte tärningar och sånt där alls? Nej, det har du inte. Utan då ska det komma ofta utifrån det egna. Jag såg ett tidigt live, måste det ha varit på Kulturhuset i Jönköping. Där det gick runt lite vampyrer, men då var det fortfarande tärning. Så det är så här, gick de fram och pratade och slogs lite grann så slog de tärningar så här i handen. Men det kanske var tidigare varianten. Ja, och alltså, sen är det ju som allting vet att jag har ju varit på det här livet och det skiljer sig live till live, rollspel till rollspel. Så att det här är ju någon form av liksom, grundläggande skrapa på ytan känsla. Just det. Det som du nämnde där, vad är det Vampire the Masquerade? Eller är det ett vanligt rollspel? Det är ju vanligt rollspel och live faktiskt. Okay. Det är väldigt kul att det är liksom en... heltäckande grej att det finns både inom rollspelsvärlden och inom livevärlden. Mm. Det måste vara lockande att översätta det också hela tiden. Tänker jag. Man sitter och spelar runt ett bord och så kanske man vill uppleva det lite till. Ja, men definitivt. Och därför brukar jag tycka att skillnaden mellan vad du kan göra i ett bordsrollspel versus vad du gör i live är att live, då vill du gärna fokusera på en grupp och en tight miljö på ett annat sätt. Där rollspel fokuserar då ofta på en större handling. Att alltså fördelen med ett rollspel mot en film är att om jag säger att men det kommer ett 100 meter stort monster, då kostar inte det en slant. Mm. Så att jag kan lägga in vad jag vill, att fantasin är bara stoppet. Så att det går att göra väldigt utspejsade grejer och det är väldigt, väldigt roligt. Och folk köper det.
Oftast. Jag fastnade lite grann i det du sa om kult, att det mycket handlar om att bygga en stämning med rätt musik, sparsam belysning, alla tror på illusion och så vidare. Det påminner lite grann om ceremoniell magi. Alltså om du tror på det så är det sant. Det finns väl en sån komponent i det hela? Utan tvekan, det kan ju verkligen upplevas lite så. Jag har ju haft så här då och då när jag bodde hemma och vi satt inne i köket. Jag och mina kompisar rollspelade och någon av mina föräldrar kom in och tittade och bara, jaha, nu håller de på igen. För att ja, det ser ju ofta gärna lite, det känns som ceremoniell magi. Och då är det ju roligt för att det ofta förekommer. Det var ju en av mina roliga rollspelsminnen var när jag spelade Call of Cthulhu med en spelgrupp. Den första spelgruppen jag hade på Queernördarna. När jag faktiskt hade printat ut en liten latinsk ritual och fick ett helt rum att sitta och läsa den med den här musiken på. Då kände jag så här, att det här är nog ganska knäppt, men det är väldigt, väldigt roligt för att du kommer ut från det med en känsla av gemenskap, att ni har delat någonting. Och eftersom det ofta blir, när jag överkommer något så blir det så här, vi gjorde det här ihop. Mm. Så att det är ju lite som rituell magi. Fast också historieberättandet. Mm. Det är liksom, vi berättade det här tillsammans. Mm. Hoppas att den här ramsan inte funkar i verkligheten. Det vet du inte. Nej, det vet jag inte. Nej. Men å andra sidan var ju ramsan till för att få någonting att lämna vår värld. Okay. Så att, det är safe. Gick allt, ja precis, då ska det ändå vara safe. Jag är ett stort fan av den gamla svenska skräckserietidningen Chock. Och det finns ju också ett rollspel med samma namn. Finns det någon som helst koppling dem emellan? Oh, det har jag faktiskt ingen koll på. Lite pinsamt, men Chock är ju lite före min tid. Men nu kommer det ett nytt Chock igen. Mm. Som i rollspelsvärlden fick namnet Chockgate. För att det är inte kopplat till gamla Chock egentligen. Förutom lite av känslan och stämningen. Ja, okay. Så har folk börjat argumentera att ska det få heta det eller inte. Så att det har varit en intressant diskussion som pågår hett på rollspelsforumen på nätet. Mm. Men du har halvbra koll på det här gamla Chock. Ja, det är lite före mig helt enkelt. Innan jag gav in i rollspelsvärlden. Just det. Men du har hållit på desto mer med det här ur varselklotet. Oh ja, varselklotet är ju det som jag verkligen hittade hem i. Jag kommer ju själv från Mälaröarna där det utspelar sig. Mm. Så att det var ju något som redan när jag bara såg Simon Stålenhags målningar när det var en konstbok tilltalade mig jättemycket. Och sen när rollspelet kom så backade jag på Kickstarter. Sen blev det att jag började arrangera det väldigt mycket och kom i kontakt med skaparna och lyckades få skriva ett äventyr som passande nog för temat heter I skräckfilmens skugga och handlar om 80-talets videovåld, moralpanik. Så att det är ett rollspelsäventyr där de bland annat diskuterar rädslan om rollspel. Och så är det en massa skräckfilmsreferenser. Så att, I skräckens skugga bland annat. Ja, exakt. Och det är väldigt mycket. Jag är en sån här person som älskar att droppa referenser. Så att, det är ett väldigt roligt system att jobba i. För att det är inte ett riktigt skräckrollspel. Det är snarare mysterierollspel. Det är Stranger Things-aktigt. Du barn som ska lösa mysterium. Men det gör att jag försöker göra skräckelementen. Och det är en väldigt rolig utmaning för att karaktärerna kan inte dö, men då kan jag tänka att nej, men vad bra. Då kan jag bara skrämma skiten ur dem utan den vanliga rädslan att någon känner, men jag vågar inte gå dit, tänk om jag dör. Och här är det bara att nej, men jag måste gå dit, men tänk om jag blir rädd. Ja, tough luck, du får gå in ändå. Om man blir sugen på att testa det här ur varselklotet, vad kostar det i kronor och ören att sätta igång ett sånt spel hemma i valsrummet? Alltså det är inte jättemycket. Regelboken ligger på ungefär 350 kronor. Sen behöver ett gäng med tärningar. Varselklotet praktiskt nog använder bara vanliga sexsidiga tärningar. Så har du ett gäng brädspel hemma så får du bara tömma ur alla du har. Annars köp ett set. Och vill ni ha mitt äventyr så är den del av boken Våra vänner maskinerna och övriga mysterier som ligger på typ 200 kronor. Mm. Och sen så är alltid pdf-erna ännu billigare. Och köper du fysiska boken får du även pdf-en. Eller försöka dyka upp på något konvent, för det spelas väldigt aktivt på olika konvent. Kanske mer en fråga om man investerar tid i ett sånt projekt. Oh ja. Det är alltid den stora utmaningen med rollspel är tiden. Och det är det alla säger, att jag vill mer men har inte tid. Lite för sakens skull så får ni också notera att det finns ett svenska kulturrollspel som består av en regelbok som fortfarande finns tillgänglig på Adlibris, sist jag kollade. Ligger på en 300-lapp ungefär. Ingen har så spelat det.
Jag föreställer mig att det kan vara någonting för varje timme lyssnare som också gillar Anders Fager. Eller vad tror du? Alldeles säkert, va? Det är ju definitivt möjligt. Han har ju också skrivit ett äventyr till Varselklotet. Som, ja, som är med i samma bok som jag är med i också. Så att, Ni heter Sätra mumien om en, ja, legenden om en mumie som man ser Sätra på 70-talet. För det fanns det. Ja, det går att googla om det i alla fall. Ja, men det är bra. Jag är lite så här prylidiot. Om vi säger kult, nu känns det som jag är så här jätteintresserad av pengar och sånt. Det är jag egentligen inte. Men visst är det ganska värdefullt om man sitter på originalutgåvan av kult? Det är ju det. Det är definitivt det. Och det är en sån här vanlig grej som händer många av de rollspelen som kom ut på 80- och 90-talet. Där själva bolagen sen gick under. För det har gjort att sen de nya bolag kommit in och köpt upp rättigheterna till dem. Och då har de gjort nya spel. Men det gör att de gamla utgåvorna blir då liksom samlarobjekt, för att då kan du inte få tag på de gamla regelböckerna i någon liksom nytryckning eller pdf-form. För att rättigheterna blir så utspridda, så att då växer det väldigt mycket i värde. Vilken är den största rariteten? Just nu är det faktiskt snarare MUTANT. Okej, ja, som är det svenska rollspelet. Så. Det känns som en sån här grej som kan ligga på vinden hos lite vem som helst. Ja, hemma hos dina föräldrar till exempel. Ja, men inte omöjligt. Nej. Jag hade ju ett liksom stort sätt Drakar och Demoner som jag slumpade bort när jag var högstadiet för att köpa black metal-skivor. Det ångrar man ju. Vargtimmen. Då lämnar vi rollspelen och hoppar över till brädspel, som för mig känns som lite mer klassiskt sätt att spela spel. Jo, men verkligen. Det roliga är ju att många liksom skräckbrädspelen föddes snarare ur rollspelen. Så att det första stora kända skräckbrädspelet var Arkham Horror. Som Arkham, förstår ni, det är Cthulhu. Och det skapades först av Chaosium som gav ut Cthulhu och blev en ganska stor flopp när det kom. Men sen köptes upp och gavs ut i nyutgåva av Fantasy Flight Games på 2000-talet, och sen dess har de liksom varit som en enda stor fabrik av Lovecraftianska skräckbrädspel. Så det är allting från då Arkham Horror till Eldritch Horror till Eldrazi, Mansions of Madness, några av de olika, och alla av dem är liksom samma universum men olika typer av spel. Men ett återkommande tema i just det spelet och många skräckspel är att de är kooperativa, så att du är spelare mot spelet. Och det är väldigt roligt att spela så, för det blir en helt annan upplevelse hur du måste samarbeta för att ta dig igenom. Och det är lite också för att du ska kunna hålla skräcken och stressen uppe. Men hur ser det ut, det skräckmomentet? För jag har ganska lätt att förstå hur man liksom ge sig hän till de här rollspelen, men hur ser det ut när man har ett brädspel framför sig? Är det, lite... det är spännande hur det ser ut, för att det är väldigt växlande mellan de olika spelen, men Arkham Horror är så här. Då kommer det komma en stor old one och paja hela Arkham, för att då har en stress av att stänga portarna innan det blir för många. Eldritch Horror är samma sak, men då är det hela världen, så att då är det lite så här Indiana Jones, att du ska hinna ta dig till Tokyo och Shanghai och hinna stoppa allt. Medan Mansions of Madness är jättespännande, för det är nästan som ett rollspel i brädspelsformat. Så att du har en iPad som sköter spelet och spelar upp olika musik, och när du går in i ett nytt rum så säger den att ja, men du hittar det här och placerar ut det. Så att det är faktiskt väldigt spännande hur du jobbar mer just där. Och då är det läskiga där är det okända. Vad finns i nästa rum och hur ska vi ta oss förbi det? Men det finns alltid de här stressmomenten. Det låter som en sammansmältning av brädspel och datorspel. Det är någon brädspel, datorspel och just också rollspel, att de försöker fånga den här stämningsfulla. Att du liksom har musik och karaktärer du pratar med. Men istället för en spelledare så har en iPad som sköter allt. Skulle man lite fördomsfullt kunna säga att rollspel, där kan man mer utveckla ett spelmoment som blir genuint skrämmande, medan hos brädspelen så kanske det mer rör sig om att utveckla en skräckestetik, när det som styr spelet och gör spelet skulle kunna handla om nästan vad som helst. Och jag tror väldigt mycket av det har att göra med att brädspelen är så mekaniska. De bygger så mycket på regler och rullar tärningar, och det gör just att det är som du säger, att det blir mer en estetik snarare än ett spelmoment.
Är det långsittningar som gäller på de här brädspelen också, precis som med rollspelen? Definitivt. De har gjort det smart, de här Fantasy Flight, att du har liksom olika spel för olika längder. Det är det bästa sättet att tänka, så att de har sitt mest snabbspelade spel, Elder Sign, som faktiskt är väldigt kul. Men det har så mycket komponenter att det tar nästan mer tid att bara få upp det på brädet än vad det tog att spela. Men det är rätt snabbspelat. Men Arkham Horror är känt en sån här som kan ta, du vet, 6 timmar att spela eller så. Och det är stort som... Djävulen. Ja, men jag mäter faktiskt bord efter Arkham Horror. När jag så här ska köpa den, men det måste få plats. Ordförande i QueerCon. Ja, men det är ju så. Mm. Men så får jag räkna med att jag får ett sidobord för expansionsbräden. Mm. Ja, men man kan möblera lägenheter utifrån olika komponenter. Mm. Du flyttade nyss in i en ny lägenhet. Mm. Hur mätte du upp bordet? Men det var inte efter ett brädspel faktiskt, men det ska jag ta i beaktande. Mm. Jag har spelat Pandemic. Okej. Okay. Det var min första erfarenhet av att man spelade mot spelet. Mm. Nu tog du upp det, men det gillar jag verkligen, att det inte blir det här tävlingsmomentet. Ja, men och Pandemic är ju väldigt, väldigt bra, och som alla brädspel som kan så har de ju såklart gjort ett Pandemic Cthulhu. Det är en sån här återkommande grej i brädspelsvärlden. Det är något intressant med Lovecrafts berättande, att det inte riktigt översätts till så bra film, men det verkar verkligen ha fått sitt utrymme här i spelvärlden. Ja, men det har det definitivt. Och det finns till och med sån här, ett spel som heter Smash Up, där de släppte en expansion som bara hette The Obligatory Cthulhu Expansion. Men det handlar också om alltså, varumärkespaketering. Står det Lovecraft på ett spel och ett typ, så kommer det att attrahera några tusen till. Men det gör inte det med film, menar jag. Alltså det känns som att det är någonting speciellt med hans berättelser som funkar i spelvärlden. Ja, men så kanske det är. Men jag tänker också att det hovar in rätt typ av publik. Jo. Alltså de som gillar spel gillar antagligen Lovecraft. Jo, men det är de som absolut. Gillar film gillar uppenbarligen inte Lovecraft. De läser böcker. Nej, men det är någonting i hans sätt att berätta historier och sådär som gör att du måste... Och vill vi teorisera, kan det delvis ha att göra med att vi har Far Call of Cthulhu-spelet som kom ut och blev väldigt mycket en av liksom pelarna i rollspelsvärlden, och då har ju det sipprat in sig i många av de andra bitarna av spelvärlden, och då har det gjort att det har funnits det här namnet. Mm. Kan du liksom komma med någon introduktion om man som skräcknörd vill sätta sig ner och spela och inte anstränga sig för mycket och kanske lägga åtminstone mindre än 6 timmar och ha ett normalt stort bord? Och mindre än 600 spänn också. Ja, det är nästan svårt, va? Det är lite svårt. Jag vill ju väldigt gärna säga Mansions of Madness, men det är lite större. Det är inte farligt stort jämfört med de andra, men det är väldigt stämningsfullt. Men annars skulle jag verkligen rekommendera Pandemic Cthulhu. Det är relativt snabbspelat, går snabbt att komma in i och ger definitivt rätt känsla och feeling. Jag har även spelat monsterspelet King of Tokyo. Jag också. Och det är lite kul, tycker jag, att man kan sätta sig ner och spela i typ en kvart, en halvtimme. Mm. Och ändå få ut någonting av det. Även med små barn funkar det. Ja, kanske det gör. Ja. Det var inte jag provade den gången, men bra tips. Mm. Ja, men definitivt. Jag har även spelat varianten King of New York. Och det är väldigt, väldigt roligt. Snabbspelat, lätt att komma in i. Och väldigt roliga och fantasifulla monster, måste jag säga. Mm. Spelas väldigt bra med Pacific Rim-soundtracket i bakgrunden, kan jag också tipsa på. Ja, det är schysst. Det funkar väldigt bra att så här klampa in i New York och höra liksom Tom Morello i gitarren och känna att men nu kommer vi in i stämning. Lite mer förfestspel kanske. Precis. Bra förfest inför offerritualerna på rollspelen sen på kvällen kanske. Nu är det färdigskämtat. Ska vi gå in på tv och datorspel, och vi kommer få lite trendspaning här, någon sorts nutidshistorisk exposé här med Gabriel, och prata om survival horror-eran, action horror-eran och first person survivor-eran. Och när de olika erorna inträdde och avslutades, det kommer ni snart att veta allt om.
först bara lite så här historiska utgångspunkter. Jag nämnde tidigare att jag spelade mycket tv-datorspel när jag var liten. Slutade väl en gång i 15-årsåldern när jag upptäckte snus och folköl och annat som är livet värt att leva. Ett spel som verkligen fångar mig och som jag har spelat säkert 10 gånger om. Det är det här Castlevania del 2, Simon's Quest från 1988. Och det skulle jag säga är den första introduktionen på riktigt för mig om så här, Dracula och vampyrmyten. Mm-hmm. Det kom alltså då när jag var 80-årsåldern. Och det här Castlevania 2, det är någon sorts best of hela skräckgenrens motiv och estetik. Alltså det finns ingenting i det vi gillar med skräck som inte finns i Castlevania 2. Har du spelat det? Inte så mycket Castlevania 2 faktiskt. Jag har mer spelat Castlevania 1 och Castlevania 4 och Symphony of the Night. Mm. Men det återkommande som är så kul i dem är att det är, precis som du säger, att de alla har den här best-off-känslan. Mm. Att det är, när du möter de här klassiska monsterna så är det de klassiska monsterna. Du möter liksom döden som är liemannen, du möter Dracula som verkligen känns som en gammal Dracula. Och just de här liksom gotiska slotten och känslan där är väldigt, väldigt kul. Även om det är mer action-plattformsorienterat så är de väldigt, väldigt stämningsfulla. Och det är fantastisk musik. Det kan man lyssna på Spotify eller YouTube eller vad som helst. Det håller verkligen. Det är väl kanske det tv-spelet som har gjorts mest covers av så här gitarr, bas, trummor och band. Om jag får bara dra till med någonting helt ogrundat. Det är inte helt orimlig gissning i alla fall. Alternativt skulle det kunna vara någon av typ Doom som också kommer ut under den här eran. Det är ju också väldigt populär gitarrcover eftersom den hade en härlig midi-gitarr. Och där har vi också mycket skräckelement. Vi har ju liksom demoner och helvete bryter lös. Även om det är en liksom mer rå slafsfest så är det ju ändå någon form av liksom skräckkänsla. Mm. De gjorde ju ett skräckspel av Doom i Doom 3 men det var ju ingen som riktigt gillade det för alla kände att men det här heter Doom, jag vill inte ha någon form av liksom möte mellan first person shooter och Resident Evil i ett spel som heter Doom. Jag vill ha liksom blod och slafs och så. Men det kom de tillbaks till 2016 något enormt och då är det verkligen köttigt är bara förnamnet. Mm. På tal om sådana där ultravåld så kom ju lite senare Mortal Kombat. På tal om att jag satt jämt och tittade på. Just det. Så lärde du dig alla avslutningar. Eller vad de kallas. Ja, jag kan dem fortfarande. Mm. Ja, det är sjukt. Ja, ni kan fråga mig och se om jag kan säga hur man tycker. Jag kommer bara ihåg Scorpion. Vilken av dem? Vadå, vilken av dem? När han tar ut... Jaha, nej, vänta, nej, men vad gjorde han nu igen? Han tar sig masken och sprutar eld på kroppen. Den måste jag veta. Ja, då håller man nere L eller R och så trycker man 2 gånger upp och sen Y. Det där är så fruktansvärt att jag fortfarande kan det. Mm. Tänk om jag hade pluggat liksom, ja, men exakt vad som helst annars. När jag var 12. Ja, men nu blev det Mortal Kombat-avslutningar. Mm. Känner du till de här spelarna du har spelat om? Ja, men Mortal Kombat känner jag definitivt till. Och det är ju fortfarande ett vanligt uttryck som dyker upp i spelvärlden. Så här, när du ska få ge nådastöten så imiterar ju alla fortfarande den här rösten med finish him, fatality. Mm. Så att det har verkligen satt sitt avtryck i genren. Ja, och i de här spelen så såg man ju kanske för första gången ett nästan sadistiskt våld. Alltså ett delvis humoristiskt men också väldigt mörkt och cyniskt våld. Vilket var fruktansvärt spännande i den åldern. Alltså det påminner om när man liksom upptäckte att sex finns. Samma förbjudna känsla. Så här, mina föräldrar bör inte veta att det är det här jag ägnar väldigt mycket uppmärksamhet just nu. Men det är liksom, det är en spänning som känns i magen. Också bra musik och liksom lite olustig atmosfär. Ja, händer inte någonting med grafiken också? Nu är inte jag så insatt såklart, men Castlevania är 8-bit. Ja. Och det har ju funnits i alla format, men det började på 8-bit. Ja, men precis. Men det kunde väl kanske inte bli lika otäckt som det kändes som att Mortal Kombat. Kanske man blev rädd för man blev påverkad av det på något sätt. Som du är inne på. Definitivt. Och Mortal Kombat kom ju ut under den här eran när tv-spel fortfarande såg som någon barnleksak mer. Så det blev ju väldigt mycket debatt och skriverier. Och det var efter Mortal Kombat som vi började med åldersgränser även på tv-spel. En av mina favoriter också, bara om vi ska nämna retrospel, så är ju Metroid-spelen tycker jag mycket om. Och de har ju definitivt en känsla som kan gå och hämta från framförallt Alien och Aliens. Att
vara isolerad på en främmande planet och möta just hemska utomjordiska varelser. Och det är den här isolerade känslan. Och återigen också väldigt, väldigt bra musik. Så. Och det är väl en kvinnlig protagonist där också i Samusaran, ja. Visar det sig. Oh ja, det var ju en väldigt stor känd plot twist 1986, ja, när alla tyckte att hon var jättecool. Och i manualen skrev de faktiskt han, men sen så kom slutet och dräkten åker av och så stod de där i en bikini. Eller så bra en bikini blev på 8 bitar i alla fall. Men det blev väldigt omdiskuterat. Men framförallt Super Metroid kan jag tipsa på. Det har ju en del skräcksektioner. Det finns en del som kallas för Direct Ship, när du faktiskt möter någon form av spöken till exempel. Men är inte det allmänt ansett som det bästa äventyrsspelet genom alla tider? Jag vet att Level och sådana tidningar har ju puffat för att ja, men nu är vi här, men det var ändå bäst 1994. Ja, men nästan så. Jag spelade ju nyligen igenom Super Metroid igen när de släppte den här SNES-minin i höstas. Mm. Och jag satt ju bara upptagen liksom, i flera dagar när jag spelade om det. Det håller enormt bra. Och grafiken är verkligen bland det snyggaste som har gjorts under sin era. Den hade ju liksom fördelen att vara slutet av 2D-eran. Så att det är ju liksom så bra 2D blir. Så att den håller jättebra. I mitt kompisering så sa man så här att för man klarar det här spelet så då får man spela igen, fast då är hon naken. Stämmer det? Till det första Metroid-spelet så gick det faktiskt att spela i hennes bikini med en kod som var Justin Bailey. Och det här har varit omdiskuterat om det var ett programmerat budskap som ingen har förstått. Eller om det, som Nintendo säger själva, bara var helt slumpmässigt att det råkar bli ett namn som står där. Där 3 stycken... möjliga historiska utgångspunkter. Eller kanske bara en anledning att prata lite nostalgi. Mm. Ska vi gå på survival horror-eran cirka 1996 till 2003? Absolut. Och jag har liksom kallat det för låsta kameravinklar och bökiga pussel-eran. Det är också elegant. Ja, men det är väldigt mycket det som händer. Så att det spelet som liksom blir prototypen för det här är Alone in the Dark som kommer 1993. Av Infograms. Och där har vi återigen Lovecraft. Han kommer titta upp väldigt mycket. Men där är det att du kan hitta liksom, The Vermins Mysteries, möta olika Lovecraftianska monster. Och det kommer att bli prototypen för Resident Evil 1. Och Resident Evil 1 är där vi liksom kan säga att det blev ordentligt en grej med det som kallas för survival horror. För att det var i grund och botten ett pusselspel med labyrinter. Du skulle hitta olika objekt för att ta dig fram och lösa pussel. Men sen så fanns det ju då zombies och andra farliga varelser i den här villan. Till skillnad från så många spel tidigare var det att du hade liksom dålig med ammunition, dålig med vapen. Så grunden var här att du ska inte alltid slåss. Du ska ta dig förbi dem, du ska våga springa. Och det är ett bra sätt att göra folk rädda. Och det var också ett ganska bärande moment i Alone in the Dark. För där kunde man ofta inte göra så mycket åt de monster som dök upp i det här huset. Och det fanns också en känsla av att man så kunde lura spelet. Så här, att där ser det inte ut som man kan springa förbi. Men så kunde man det ändå och man fick vara lite kreativ i hur man styrde sin gubbe. Exakt, det var ju just för att de hade de här låsta kameravinklarna. De hade ju ganska roligt sätt, de renderade de här spelen. Så att det var förrenderade bakgrunder som egentligen var 2D så att säga. Mm. Men sen var det modeller i 3D. Så att det var ett bra sätt också att få den här skräckfilmskänslan. Att då kunde de faktiskt också leka med det. Så att det finns några jättekända grejer i Resident Evil. Framförallt GameCube-remaken som kom. Där de använde det här för att du till exempel i ett rum bara ser en duschdraperi bakom dig. Och då vet att så här, det här kommer inte sluta bra till exempel. Remaken av Resident Evil eller Alone in the Dark? Resident Evil. Okay. Alone in the Dark förtjänar en remake, men jag har inte fått en remake. Jag har fått väldigt dålig uppföljare däremot. Ja, det kommer jag ihåg. Men är det någonstans här det börjar bli otäckt på riktigt eller att spela tv-spel? Definitivt. Det är känt element brukar folk prata om i hundarna i Resident Evil till exempel som hoppar in genom fönstret. Och Resident Evil 1, när jag spelade mer under GameCube-eran. Men det var ett av de första spelen jag sa till mig själv. Jag spelar inte det här efter 9 på kvällen. För då kommer det vara för mörkt. Jag kommer kanske bli lite mörkrädd. Och än idag är det faktiskt ganska läskigt. Jag kommer ihåg att det snackades om Resident Evil. Ungefär på samma sätt som det snackades om skräckfilmer. Som man kanske inte vågade se när man var själv. Och så där. Alltså på vår högstadieskola. Mm. Bland hockey- och snuskillarna.
Ja, men du, jag spelar Resident Evil 2 när jag var hemma själv. Hur fan tror du det kändes? Ja, det var typ någon sån här match och gidder liksom. Mm. Så där hände det någonting med liksom kulturens sätt att se på spel, tror jag. Ja, men definitivt. Och det var ju att då började tv-spelen bli så enormt stora och att det sågs mindre bara som någon form av leksak. Och även om kanske inte ett riktigt medium, men det var mycket mer ett stort faktum. Det var ganska vanligt på ett annat sätt att spela. Och det gjorde ju mycket att Resident Evil blev ju ett blockbuster-spel, för det var liksom PlayStation som var så stort med folk som köpte, som en så kallad killer app. Det var liksom ett av spelen du skulle ha en PlayStation för var Resident Evil. Så då spelade alla det och då kunde alla det. Är ettan, tvåan eller trean bäst om vi håller oss till PlayStation? Alltså, ettan är ju klassiken. Jag tycker ju remaken av ettan är definitivt det ni ska spela. Det finns väldigt bra remasterad till alla nuvarande konsoler faktiskt. Men originalet har sin charm framförallt för det fantastiskt värdelöst dåliga röstskådespeleriet som har skapat både den ena och den andra mimen som än idag refereras till. Och under 90-talet sen så får vi ju även Silent Hill som jag har spelat på tok för lite. Men då börjar vi få in liksom surrealismen i skräckspelen. Det är också väldigt spännande. Jag körde Silent Hill-demon när den kom. Och det var verkligen en aha-känsla. Alltså någonting betydligt obehagligare än Resident Evil. Och det är väl utvecklat av ett team på Konami, om jag inte minns fel. Medan Resident Evil är Capcom, vilket är lite mer så här action-fart. Konami var de som gjorde Castlevania. Jag vet inte om det finns en koppling där. Men teamet bakom Silent Hill, de visste ju verkligen vad de höll på med. Och de lyckades faktiskt trycka på alla de rätta knapparna. Så att säga. Framförallt i tvåan som är helt makalöst. Ja, men definitivt. Och det som de gjorde så smart och briljant var att Resident Evil löste det genom att ha den här fasta låsta kameran. Löste Silent Hill det här med att prata om dimman i staden Silent Hill. Så att det fanns hela tiden en dimma bara för att gömma spelvärlden, men då byggde de in den och bakade in den i storyn. Jag tror att det var väldigt mycket, en av sakerna att det var väldigt duktigt på att bygga upp en otrygghet och du har radion som börjar låta när någonting är på väg emot dig. Vad är det för tid på den om att sätta den i tidsperspektiv? Där kom Silent Hill. Silent Hill 1 kom ju 97 vill jag minnas. Och det var ju en kul referens också om du spelade Metal Gear Solid som kom ut året efter när de sa att ja, du tycker om Silent Hill när en karaktär läser av ditt minneskort. Och även Metal Gear Solid hade lite roliga skräckelement med hur den framförallt började leka med en form av surrealistisk skräck när du har en fiende som heter Psycho Mantis som läser av din hjärna. Och då blev det lite av den här just Lovecraftianska vad händer skräcken. Och då leker med interaktiviteten att du får koppla i kontrollen i andra kontrollporten. Så det var ett roligt sätt att liksom möta mediumet med skräcken. Mm. Det är kreativt. Vi pratade lite grann om litterära kvaliteter i olika 50-tal sci-fi skräck remakes när vi gjorde vårt förra avsnitt för 2 veckor sedan. Och litterära kvaliteter är någonting som man ser också i Silent Hill 2. Alltså de drar ganska mycket på symbolik och på psykologiskt djup hos huvudpersonen. Och beroende på hur man spelar så kommer det vara olika slut på spelet som liksom slår tillbaka på olika val man gjort och vad man har lagt mycket tid på och så vidare. Det finns alltså ett raffinemang här som jag inte har sett överträffas i något annat sånt här spel som jag har spelat. Är du bekant med tvåan så att du kan kommentera den idén på något sätt? Ja, alltså jag har spelat tvåan på tog för lite för vad jag borde. Mest för att det kom ut under en period då jag inte hade en bra konsol att spela det på. Och sen när de släppte remaken så tyvärr så hade de tappat bort jättemycket av koden. Så att det gjorde att jag hoppade över det lite för mycket. Men jag har ju följt mycket av Silent Hill-serien efter och satt mig in i det. Och det är kul det här att prata om det psykologiska. För de gjorde en remake på Silent Hill 1 till Wii. Där du faktiskt spelar hela spelet som om det vore en psykologisk utredning. Så okay. Huvudkaraktären sitter i en, liksom, hos en psykiater och så får du spela ettan som i flashbacks. Mm-hmm. Så det var ett väldigt spännande sätt att just blanda in det här psykologiska. Mm. Det blev en film också för inte så jättemånga år sedan, va? Ja, precis. Och den var ju som den var. TV-spelsfilmer brukar överlag inte alls vara så bra.
Men nej. Visst var Silent Hill bättre än Resident Evil-filmen? Det var den ju, mest för att den försökte mer vara en skräckfilm än en actionfilm. Mm. Ja, det är väl kanske filmer om spelande som kan bli bra. Ja, snarare det än filmer där det är spelat. Baserat på, ja precis. Du tänker på Videodrome och... Ja, oh, Beyond the Gates eller vad den hette som kom förra året. Just det. Mm. Men ett annat spel som jag satt jämte dig, Lars, och tittade på var ju Phantasmagoria. Som känns som att det passar ganska bra in på den här rubriken, va? Ja, alltså det var ju den tiden när full motion video var en stor grej. Vi snackade alltså 94, 95, 96. Och då anställde man skådespelare som i princip spelade in ett helt vanligt äventyrsspel i så här, King's Quest-anda. Alltså det var den här spelutvecklaren Sierra som stod för både Phantasmagoria och sen Gabriel Knight, The Beast Within. Och, känner du till de här spelen? Definitivt känner jag till de här. Phantasmagoria är inte så jättebekant med att ha spelat själv. Och det tråkiga som blev med många full motion videospel var att de var ju ganska bega filmer. Definitivt. Så de har blivit, de har fått världens återupplivande igen i en form av liksom mystery science theater anda med folk som sitter och mer lägger roliga kommentatorspår och riffar till dem. Mm. Men Gabriel Knight är jag faktiskt själv väldigt stort fan av. Mm. Mycket för att den refererar till en av mina favoritskräckfilmer, Angel Heart. Och just den här stämningen i New Orleans och det okulta som finns där. Så att det finns en väldigt bra nyutgåva av Gabriel Knight faktiskt som går att spela till och med på mobilen om en så vill. Visst har det spelat under titeln Sins of the Fathers? Det stämmer bra. Ja, för det är ju också det här, alltså det här psykologiska spåret som finns även i Gabriel Knight. Som inte riktigt är närvarande i Phantasmagoria-spelen. Men det finns någon typ av psykologiskt djup i de här spelen så, som är engagerande på en personlig nivå. Kanske på en privat nivå till och med. Mm. Ja, men definitivt. Och ska vi verkligen prata om den psykologiska aspekten måste jag ju få hoppa in på min favorit från den här eran. Eternal Darkness Sanity's Requiem som kommer till GameCube 2003. Och det är lite där jag tycker att när eran tar slut. Mm. För det spännande med det här spelet var att det bygger väldigt uteslutande på psykologi. För att det introducerar en sanity-mätare väldigt klart och tydligt. Men det roliga var hur den leker med interaktiviteten i tv-spel med när du tappar din sanity. Så att med att din karaktär mår sämre psykiskt händer också saker med dig som kan vara saker som händer i spelet. Och det var en gång när, så här, när jag satt och spelade och så bytte tv-en kanal. Och så sitter jag och bara, men vad händer? Nej, vänta, det var spelet som gjorde det här. Och en gång så startade det om och så står ditt minneskort är raderat. Och du sitter och skriker in sig, nej, det här hände inte. Eller att din karaktär växer i storlek så du kan inte gå ut genom dörrar och liknande. Så att det är ett väldigt roligt sätt att involvera spelaren. Och det är väldigt Lovecraft-inspirerat med hur du får spela olika personer i olika tider som ska stoppa de här då just uråldriga gudarna. Och jag brukar faktiskt använda soundtracket från det spelet jättemycket när jag spelar The Call of Cthulhu. Där det också var mycket med sanity-mätare kan vi ju säga då. Definitivt, så att det finns ju någonting som går väldigt mycket arv här. Mm. Men du kan väl berätta mer om det här Eternal Darkness, Sanity's Requiem. Det låter som någonting som folk vill kolla upp. Det är ju lite av en kultklassiker. Det var liksom ingen megahit när den kom. Lite för att det kom till GameCube som var Nintendos konsol som var, liksom, var liten, den var lila och alla tyckte att det här är bara en barnleksak. Men det var en liten period där på 2000-talet när Nintendo bestämdes för att vi ska göra spel med en vuxen publik. Så var därför de fick en remake av just Resident Evil 1 och Eternal Darkness. Och det spännande med det är att det har till att börja med en så här fantastiskt fin framing device. Att din farfar har dött och han har tagit livet av sig. Man har efterlämnat all sin forskning och nu är det dags för dig att gå in i det här. Och då är det när du läser den här forskningen och då de olika personernas berättelser som du åker till de här tiderna. Så du får spela liksom i väldigt mycket olika miljöer och väldigt stämningsfullt. Och det är ju liksom sanity-mätaren som gör det här spelet. För att det är så sjuka saker som händer. Och även om man känner till det så är det så lätt att bli så inne i det att du faktiskt inte vet när du tappar sanity eller inte. Men är det det som är det huvudsakliga hotet då så att säga? För jag tänker på de här gamla Resident Evil och Silent Hill. Är väl mycket att man ska överleva just och slå sig fram i många
lägen. Ja, men definitivt. För att monstren är sällan jättesvåra att besegra och du kommer lära dig magi. Och då är det just för att hålla stämningen uppe. Att till skillnad från Resident Evil så är det inte här så mycket att bara besegra monstren, utan du ska liksom klara av att besegra monstren. Mm. Alltså om du, även om du klarade en monsterfight, kanske din karaktär mår så dåligt psykologiskt. Och att bara titta på monstren är jättekrävande för dem. Och det är jättespännande hur det funkar. Då lämnar vi survival horror-eran och så går vi in på action horror-eran. Och då ser jag här att Resident Evil 4-6 står. Det har alltså hänt någonting med spelet Resident Evil här som gör, som liksom... Jo, men exakt. Och jag brukar säga att vi pratade med att Eternal Darkness var ett skräckspel till GameCube. Och det nästa stora satsningen som Nintendo hade var ett samarbete med Capcom för Resident Evil 4. Och då hade de flyttat bort de gamla bökiga, fasta, låsta kameravinklarna. Och så la de kameran bakom axeln. Och så blev det istället mycket mer en form av actionspel. Nu gick det helt plötsligt att få tag på ammunition. Men skillnaden blev här då att då är det att du kommer till den här lilla byn i Spanien. Du ska rädda presidentens dotter. Och... folk där är infekterade av någon märklig sjukdom. Men de är inte zombies, utan de går runt med liksom lier och skärer och motorsågar mot dig. Och då är det ofta att du möter dem i stora grupper. Så ett bra sätt att tänka är att om Resident Evil 1 är alien, är det här aliens. Nu är de många och det är det som är hotet. Och det bygger mycket på en snabb, hög stressnivå. Att hur hanterar du när det kommer liksom... 10-15 fiender, du måste skydda den person du har med dig och ändå kunna liksom veta vilka vapen du ska använda, vad som funkar bra. Och det var ändå smart gjort att du kunde inte röra dig när du sköt, men inte att det kändes låst, utan du behövde ändå planera och tänka. Och det var också ett spel som gav jättemycket bonus med att spela om det och väldigt kreativa, spännande fiender, för att de är infekterade av någon form av liksom parasit som heter Las Plagas. Och det är ganska läskigt i sina ställen. Jag själv blev livrädd första gången hundarna i det här spelet. Jag tänkte, ja, men det är en hund i ett Resident Evil-spel. Det är lugnt. Och sen så öppnades ryggen och kom ut tentakler. Jag bara, nej, det var visst John Carpenter's The Thing. Så då ställde jag mig prompt från soffan, gick fram och tryckte på A-knappen och tyckte att vi har spelat klart för idag. Vi kan väl fortsätta uppvärdera John Carpenter's The Thing. Det är alltså något av en favorit för dig. Det är definitivt en favorit för mig. De gjorde också ett spel som var en form av uppföljare till den filmen, men det spelet är inte jättebra. Vi lottade ut det i förra avsnittet. Aha. Ja, du kanske blir intresserad så efterhand. Ja, det här är spännande, för nu pratar vi om framtiden. Mm. Det här har inte ännu hänt ingen i vår tidsaxel som har liksom nappat på det. Vi får se hur det går. Jag känner min sanity-mätare just i taket. Jag skickar upp det om inte annat. Ja, vi men får är se det tv-spelet? Ja, det är PC. Ah? Ja. Så jag har installerat och spelat det. Men som du säger, det är väl kanske inte Guds bästa spel. Det är ju mer någon form av Half-Life-klon. Liksom. Det var lite... Just det. Och Half-Life är ju ett himla bra spel å andra sidan. Half-Life är ett fantastiskt bra spel. Men jag har suttit jämte min bror. Ja, men det kan gå. Ja, men jag slänger in dem bara när jag suttit jämte. Och Half-Life har ju också sina... Det är ju också en liten början på liksom action horror. För det är ju definitiva skräckelementen med headcrabsen och zombies. Men på något sätt brukar jag säga att det är Resident Evil 4 som får oss att lite lämna den gamla skräckspelsgenren. För att den stora grejen som händer under den här eran är ju att vi framförallt kommer in i zombie-crazen. Det här är ju efter vi har kommit med 28 dagar senare och remaken på Dawn of the Dead som kommer ut 2004. Och efter det här kommer det så brutalt mycket zombiespel. Och då bygger de just på, inte det gamla så här, möta en eller två zombies i en korridor som Resident Evil, utan det är många och de är massvis. Och då blir det just det här med att de gärna springer och nu känns det som att tempot ska öka. Det är lite på samma sätt som att tempot i zombiefilmerna ökade med de springande zombies när det blev mer action, så blev det samma sak i spelen.
Jag blir lite trött när du börjar prata om zombie-crazen där. Kan vi inte gå tillbaka till Half-Life? Det känns mycket liksom varmare och mysigare. Fast det var ju faktiskt så att passande nog så gjorde ju utvecklarna, eller i alla fall studion till Half-Life, Valve gjorde ju faktiskt ett sjukt bra zombiespel under den här eran. Left 4 Dead, som är en av mina favoriter. Okej, det är samma företag alltså? Ja, som gjorde det. Och det är jättekul zombiespel som trots 10 år på nacken är ett som jag fortfarande spelar mycket. För att det var ett kooperativt spel, så att du spelar tillsammans som ett lag med 4 personer. Därför heter det Left 4 Dead. Mm. Och ni ska ta er igenom den här liksom zombieapokalypsen. Och den spelade många av de här roliga klischéerna med alla som var med och hur du tog dig igenom miljöerna som kändes som liksom bästa av Romero-filmer och andra typer av skräckfilmer. Så det var en härlig fin vinkling. Och den blev lite liksom en bra kulm av hur du gjorde ett bra zombiespel under den här eran. Men också för att den hade lite den här gamla inspirationen. Du hade liksom ett av de första spelen att ha ett filter med filmgrain. Så det skulle se lite gammalt och trasigt och filmiskt ut. Det låter som ett spel som är utvecklat av folk som faktiskt gillar skräck. Och det märks att det är det. Mm. Och de gjorde en fantastiskt bra uppföljare på det också faktiskt. Left 4 Dead 2. Och är det något jag rekommenderar så är det. För att köper du på PC så är de snälla nog att du får med alla banor från ettan i uppföljaren också. Mm. Så att det är bra spel att återuppliva, spela med sina vänner. Brukar alltid hamna på rea för typ 10 kronor då och då. Så att det är klart tips och så här chatta ett gäng och spela. Springer zombiesarna? Zombiesarna springer, ja, tyvärr. Sen. Ja, men det är actionfyllt. Mm. Vad heter det? Det är intressant det här lite med att man spelar ihop också. Är det någon trend som kommer igång här också? Definitivt. Det här börjar bli, det här är mycket det som kickar igång co-op-trenden. Och det fick ju framförallt väldigt mycket lyft. På senare tid har vi fått väldigt många populära co-op-spel. Men det här var lite en av dem som började med att köra, satsa stenhårt på co-op. För att innan hade alltid online-spelen varit så byggt på att tävla emot eller kanske vara i lag. Men här var det verkligen, som vi sa tidigare, det är du mot spelet. Men nu i tv-spelsmiljö. Mm. Då blir även tv-spelet socialt här, eller lite av ett sällskapsspel. Ja, men definitivt. Och jag har haft många roliga kvällar och sitta på Skype med folk på överallt i våra hem och sitta och döda zombies ihop. Ja, ja, man behöver inte sitta jämte varandra då. Nej, det går att göra också. Det har vi dessutom kört med och då har vi haft flera konsoler för att du kan bara vara ett visst antal personer per konsol och det går att spela ett versus-läge. Så du spelar ett lag zombies och ett lag spelar människor. Så då har vi liksom fått ihop massvis med tv-apparater och spelkonsoler och suttit som max liksom 8 personer i 2 olika rum och spelat med olika taktiker och så. Sist vi gjorde var faktiskt så nyligen som i vintras. Vi hade enormt kul. Jag kan verkligen tänka mig det. Jag tror att en anledning till att mina elever är så bra på att prata engelska är efter att de har spelat den här typen av kooperativa spel under hela sin uppväxt. Det här diskuterade jag nyligen om att jag hamnade väldigt mycket i den här eran att vi som växte upp med tv-spelen fick möta engelskan väldigt mycket och vi behövde ju lösa problemen genom att lära oss engelska och det var ett bra sätt för oss att utnyttja det. Men det gör ju också att det finns en sån här rolig grej att väldigt många personer kan ha väldigt roliga ordförråd, att du kan bli väldigt duktig på att förklara olika vapentyper helt plötsligt på engelska. Ja, det är ju suspekt. Nu har vi inte pratat så mycket om Cthulhu här på ett tag och Lovecraft-värld. Finns det någonting? Det är inte jättemycket som händer i den här era, men det finns ett litet The Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth som var ett litet kultskräckspel som kommer ut 2005 som tyvärr är väldigt buggigt och har många vilja krascha, men när det väl funkar så är det faktiskt enormt stämningsfullt och det är coolt nog baserat på ett Call of Cthulhu-scenario. Som heter Escape from Innsmouth. Och den bästa sektionen i det spelet är att du får spela det här hur du ska fly från The Gilman Hotel. Och det känns precis som i The Shadow over Innsmouth och du jagas av alla de här invånarna och ska putta undan hyllor. Och det börjar väldigt, väldigt fint och stämningsfullt. Men det är inte så mycket action faktiskt. Och de här buggarna, det är ingen Eternal Darkness-grej att det ska vara så? Nej, tyvärr inte. Det hade ju kunnat gå att säga att det är liksom förbannat av en old one eller så, utan det är faktiskt tyvärr bara ett genuint buggigt spel. Men fördelen gör att spelar du på PC så som alla riktigt bra kultspel så finns det trogna hängivna fans som har sett till att patcha det här. Ett vanligt problem som hände var annars att
hade du för dålig dator så kunde slutet gå för långsamt och du gick inte att klara spelet. Irriterande. Mm. Något. Vad var mer för nämnvärda titlar under den här eran? Vi har ju delvis action-skräckspelet Fear som var någon form av möte av liksom The Matrix slow motion bullet time-grejen som var jätteinne i tv-spelseran då. Med någon form av liksom The Ring-aktig skolflicka med stripigt hår. Vi har även Dead Space som kom som var en form av John Carpenter-influerad spel där du är ute i rymden. Och John Carpenter själv är ett jättestort Dead Space-fan och sagt att han faktiskt gärna skulle göra en Dead Space-film. Det är inte det som han har gjort musik till. Det är det inte. Vad heter den? Nej, jag kommer inte ihåg vad det spelet hette, men det var ett mycket besynnerligt pusselspel typ. Ja, i princip värdelöst. Ja, men så gjorde han musiken till så var det jättebra musik. Och vi hade med musiken i ett av våra avsnitt, väl? Ja, om John Carpenters musik. Just det. Det kunde man lyft i det här avsnittet, eventuellt. Det är spelet? Ja. Ja, jag tror inte att det hade så jättemycket med skräck att göra. Kanske därför det faller bort. Ja, så kan det vara. Men vi kan ju faktiskt nämna att om vi ska prata om de här spelen av Carpenter så skrev han och regisserade många av cutscenesen i Fear 3. Jaha, så det var en, det är snyggt. Han är ju ett väldigt stort tv-spelsfan och det är faktiskt väldigt kul att höra. Ja, det är så väldigt intressant med en sån skräckotör om han fick ta sig an en spelfilm. Det skulle nog kunna bli bra. Alltså det skulle bli, det blir lite nu som att Steven Spielberg har gjort Ready Player One. Just det. Som är skriven av så att säga en fanboy till hans verk och så tar han an sig det. För att Dead Space är väldigt inspirerad av The Thing och skulle John Carpenter få ta an sig det, då tror jag att det faktiskt skulle kunna bli ganska bra för att det liksom går en hel cirkel. Just det. Men till slut tröttnade ju folk ganska mycket på det här. Att det inte var så mycket skräck längre. Det blev ju mer bara liksom panga-skjuta skräcken. Spelet Dead Rising som kom under den här tiden var lite som att spela i Dawn of the Dead. Du är inne i en galleria, du dödar zombies och du kunde till och med få en achievement om du dödade så många zombies som det fanns invånare i staden. Och det blev en sån här utmaning mellan alla action-zombiespel under den här eran att matcha eller toppa just specifikt den siffran. Den som spelade mycket datorspel på 90-talet, så som jag själv gjorde, är ju välbekant med de här first-person shooter-spelen. Doom, Half-Life som jag nämnt, Quake, det obskyra Rise of the Triads med spektakulärt övervåld. Och det som vi går ut på här idag, det är en era eller en subgenre som du kallar för First Person Survivor. Alltså någon sorts utveckling av det här spelmomentet med en första persons 3D-perspektiv. Ja, men exakt. För att det som du pratar om är det vi kallar för First Person Shooter. Att då ska det liksom skjuta och ungefär vid 2010 brukar jag säga att vi kommer in i det som är den nuvarande eran som jag själv kallar för First Person Survivor. För att det är som ett sånt spel som Half-Life eller så där det är första persons perspektiv, du ser ur karaktärens ögon. Men du har inte vapen och nästan alla av de här bygger på att du möter monster du själv inte kan döda eller stoppa. Utan grunden i spelet är verkligen att överleva. Och kunna ta sig ut därifrån och klara sig igenom det här utan att du faktiskt kan möta monsterna. Och väldigt mycket av dem bygger på att du ska gömma dig och du ska hitta olika sätt att få dem inte upptäcka dig. Och mycket av den här eran börjar med svenskutvecklade Amnesia som kommer ut 2010 just. Och det spännande där är att har vi återigen en sanity-mätare. Det byggde väldigt mycket på mörker. Att du har läskiga monster som följer dig, men ju mer du är i mörker desto sämre mår din karaktär. Så då ser du till att alltid tända ljus. Men om du tänder ljus så kan ju monsterna se dig. Så du har en härlig form av underliggande skräck. Och där kunde det vara att du hade väldigt få fiender. För att det räckte med att bara veta att då och då kan de dyka upp. Så att det kan vara att du kan gå en halvtimme säkert utan att det ens är någon monster där. Men du kommer ändå veta att du är rädd för att när som kan dyka upp och då kan du inte göra någonting. Det här låter det som att det kan börja bli otäckt. Det här blir ju definitivt otäckt. Ja. Och det här är ju också, då har vi kommit in ordentligt i liksom YouTube-crazen. Så att vi har ju Amnesia där du var till exempel själv i ett gammalt
slott och du har tappat minnet och försöker placera vad det är där samtidigt som monster. Och sen har vi Outlast som kommer där du är på ett mentalsjukhus med folk som har brutit sig ut. Var båda väldigt kända för att de gjorde folk så rädda. Så då blev det vanligt att folk la upp liksom reaktionsvideos hur de spelade och hur rädda de blev. Och... så fruktansvärt narcissistiskt. De blev så illamående med något sånt. Fast inte nödvändigtvis. Vissa var ju jätteroliga att se. För att det blev ju också väldigt vanligt att de tillbörjar med kändisar. Så det finns väldigt roliga videos på Conan O'Brien till exempel. Som sitter och spelar Outlast och blir helt flyfara och jätterädd. Okay. Och det är ju kul sätt för oss att se och kunna relatera till. Den här titeln Amnesia, det skvallrar ju om någon sorts psykologisk perspektiv på det här återigen. Alltså mycket händer i spelaren slash first person personens eget huvud. Definitivt, och just det spelet är ju att du minns inte riktigt exakt vem du är och varför du är där. Så att det du vill göra i spelet är också att pussla ihop det själv. Och det är ett bra sätt att få det att gå djupare och då... eftersom du just har det här sanity-elementet så känns det hela tiden som allt håller på att falla isär. Och, men Amnesia var väldigt bra och Outlast var fantastiskt bra i ungefär de 2 timmar jag verkligen ordentligt vågade spela det. Men sen kom det förbi några kompisar och så tyckte jag att vi kan spela om början. För då hade jag lärt mig vad jumpscaren var, så då kunde jag sitta bredvid soffan och bara titta på dem bli rädda. Och filma dem var länge på YouTube. Nästan i alla fall. Det var, jag sparade i huvudet och det räckte bra för mig. Mm. Och i den här genren så kom ju till slut Alien Isolation som är verkligen ett av mina favoritspel. Att det är ju så att Alien har alltid varit något som har influerat mycket av skräck- och spelgenren. Men ofta har det varit James Camerons Alien som har gått efter. Vi ska döda monsterna och så. Men Alien Isolation sa att nej, men nu ska vi gå tillbaka till Ridley Scott-filmen. Och tanken är att du själv på en... rymdstation. Du spelar som Ripleys dotter faktiskt, som skickas till den här nedstängda rymdstationen där hon ska ha fått tag på den svarta lådan från Nostromo. Men sen landar det då en ensam xenomorf här, så att större delen av spelet är du bara själv på den här stationen och det finns en xenomorf och du kan inte döda den. Du kommer få en eldkastare som kan göra den rädd, men då blir den sur och så sticker den iväg ett tag, men sen kommer den komma tillbaka, så att mycket av spelet är bara att vänta på att den tröttnar och var i ett område och går därifrån. Vilket kanske inte låter så tråkigt, men det var väldigt bra och spännande AI. För att den börjar lära sig spelarens mönster. Så att jag upptäckte att en skåp är jättebra att gömma sig i. För att där kan jag vara safe väldigt länge. Men efter ett tag så började den här xenomorfen fatta att jag gömmer mig i skåpen. Så att till slut hör jag bara så här, skåp smällas upp. Jag förstår att den har lärt sig mitt mönster. Jag kan inte gömma mig där. Så nu måste jag... tänka om hela tiden i spelet. Och det var... det är en av de få gångerna då jag har liksom skrikit och kastat en kontroll genom rummet när den tog mig, bara för att jag blev så sjukt rädd. Det här låter ju lite grann som PC-spelet Alien vs. Predator, som kom typ år 2000, där man kunde spela som Alien, som Predator eller som människa. Och det läskigaste var tydligen att spela som människa, för då var man så värnlös att det egentligen bara handlade om att springa kring och undvika de här monstren. Det gick liksom inte att döda dem om man inte hade en väldigt tur. Och det är ju liksom mycket av det som det här har hämtats ifrån en gång i tiden. Men det som Alien Isolation gjorde väldigt mycket nytt var att det var verkligen huvudfokuset, att det var totalt omöjligt att döda det. Och sen att det verkligen tog den här stilen från filmen också, så att du hade den här liksom estetiken av sena 70-talet och liksom svarta och gröna datorskärmar. Och sen var det ett väldigt bra sätt att jobba med att det aldrig riktigt pausar. Så om du gick fram till en datorskärm, vilket i många spel kan vara att tiden runt omkring dig fryser, hände inte det här. Så att skulle du stå och hacka, då vet du att så här, ja, men om en dörr öppnas, då var det bara att titta upp. Och till och med när du sparar så är det en liten nedräkning på typ 4 sekunder som låter. Så att om en alien är nära, då kan du springa bort till dig och döda dig vid sparstationen. Och det bästa verktyget du har är ju den här klassiska heartbeat-sensorn som de har i filmerna. Så, men den piper ju också, så att desto närmare alienen är, då kan den börja höra dig. Så att det var väldigt mycket en avvägning. Att så här, kan den vara här, ska jag lyssna? Men om jag gör det, då kanske den hör mig. Så att det var ett bra sätt att bara ha den påminna skräcken av att du aldrig är säker. Det är det man bygger på.
Jag passar på att förankra lite mer nostalgi här. Visst, var du med när jag spelade Alien 3 till Super Nintendo? Var det där de hade game over, man, game over? Exakt. Ja. Mm. Också ganska snyggt och kul spel. Ja, absolut. Mm. Definitivt. Alltså, det är bättre. Spelet där är ju faktiskt bättre än filmen. Ja, det får man säga. Alien 3 till Super Nintendo var också för mig den första introduktionen lite grann till Alien-världen. För jag var ju för liten för att kunna se filmerna, men spelade spelet och det var ju rätt läskigt stämningsfullt i sina ställen. Och det märktes att man lånat mer av Aliens än Alien, för att du hade ju ändå vapnena från Aliens. Just det. Har vi några mer titlar här på First Person Survivor-eran som kan vara värda att lyfta upp? Ja, men vi har ju delvis Five Nights at Freddy's, som är en väldigt intressant titel där du spelar som en säkerhetsvakt som jobbar på en restaurang som är typ Chuck E. Cheese med massa olika maskottar som är uppstoppade, men de får liv på natten och börjar attackera folk. Så ditt jobb i spelet är bara att titta på olika säkerhetskameror och ska du stänga din dörr till din vaktkiosk under då 5 nätter. Men grejen är att om du stänger dörren så har du batteri som går ner, så att du måste hela tiden avväga och ha det öppet eller stängt. Och det här märker ni att här är väldigt mycket avvägningen och begränsan om att när du vill utnyttja det, för att det handlar mycket om att bara våga hålla ut. Och sen har vi Resident Evil igen faktiskt, som kommer tillbaks nu med Resident Evil 7 som kom förra året, som var fantastiskt bra. Då hade de gått mer för en Texas Chainsaw Massacre-estetik, att du går runt i ett gammalt nedgånget äckligt hem i amerikanska södern där din fru har försvunnit och du ska hitta henne, och en stor del av spelet går ut på att du ska hitta gamla VHS-band med ett filmteam som har varit där, ni vet, sån här modell, en typ det okända, så att du får se liksom här klippen och sjuka saker som händer och möter de här liksom infekterade hillbilly-familjen. Väldigt bra, väldigt stämningsfullt, och blev en så här härlig sätt för Resident Evil att gå tillbaks till och vara ett skräckspel igen. Och många som blev väldigt rädda, inklusive jag själv. Med vissa artister, till exempel vår favorit Alice Cooper, så kan vi få en ganska bra bild av vad som hände i musikhistorien vid tillfället för hans olika album. Så man börjar 1969 och sen går fram till idag, så är det som lackmuspapper på var musikkulturen befann sig. Det låter som att Resident Evil har lite grann samma funktion. Att man kan se utifrån de olika spelen vad som har varit stort i spelkulturen. Absolut, och det märkte jag väldigt mycket när jag satt och kom med förslag på titlar. Att Resident Evil blev liksom det återkommande och något fint sätt att knyta ihop de här. För att, lite för att det var bland det första, så gör det att det antingen skapar eller följer trender, men det har också väldigt mycket varit trendsättaren för att det är ett så stort och etablerat namn. Så det här är väl egentligen första gången då det snarare följer trenden snarare än skapar trenden. Men folk blev väldigt, väldigt glada över att det gick tillbaks till sina rötter och vara läskigt igen. Finns det något spel under den här eran som verkligen tar fasta på så här skräckfilmselement? Definitivt, och då skulle jag verkligen tipsa på spelet Until Dawn till PlayStation 4, som är promotat som att du verkligen spelar den mest klyschiga slasher du kan hitta, för att det är, du är ett gäng ungdomar, du åker upp till en återträff, en stuga i bergen utan täckning, och det bygger mer på att du ska göra olika val, vilket är en annan populär speltrend just nu, så att du får också bestämma vilka ska klara sig och inte. Och om vi ska prata om det här med ritualer tidigare, så kan jag säga att jag var ju inte den snällaste alltid. Jag var ganska snabb att säga, men du gjorde ett dumt beslut, så nu tänker jag se till att din karaktär inte klarar sig. Så att när en karaktär tyckte att jag ska använda ett hagelgevär för att blockera en dörr, då kände jag att det där är ett dumt beslut, och ska se till att du inte klarar igenom det här. Liksom. Ja, men är det slasher-konventioner där, så vet man nästan vem som ska dö, tänker jag lite grann. Det är ju väldigt så, men då är det roligt att du får bestämma själv om du vill att vi ska följa konventionerna eller om vi ska gå tvärtom. Det låter nästan som att spelaren har en regissörsroll. Ja, det är lite så. Det är lite som att vara en spelledare i ett rollspel, så får du bestämma vad som händer. Och det är ju just interaktiviteten som gör skräckspel så intressant. Att du får vara med och påverka vad som händer. Tycker du att det känns som att tv-spel generellt blir otäckare ju mer till nutiden vi kommer, så att säga?
Självklart så har det blivit läskigare mycket för att teknologin tillåter det. Att Alone in the Dark ser idag ganska skrattretande ut. Men idag har vi grafik som är så bra att ser en Xenomorph komma till dig i 4K-upplösning så känns den bra riktig. Och då kan vi komma undan med att det bara är en läskig stämning till exempel. Jag tänker sen med VR-glasögon och sånt där, kommer man ens våga spela spelen då eller hur? Resident Evil 7 i VR, om du vågar. Mm, för det gör man väl inte. Vad kostar det då? Ja, ett VR, PlayStation VR-headsetet ligger ju på typ en 3 och 5. Och sen ska det ha en PS4 och så själva spelet ligger på 600 kronor. Mm. Men det går väldigt bra att spela även utan VR-glasögon. Det är ändå duktigt läskigt utan dem. Det blir en dyr hjärtattack där eventuellt. Mm. Mm. Definitivt. Världens bästa självmord. Kan man vara kritisk till din historieskrivning som du har ägnat dig åt här nu den senaste timmen? Absolut. Den är ju väldigt, väldigt enkel och vi har hoppat över jättemånga titlar. Så att skriv i kommentarsfältet om ni kommer på andra eller så. Men det här är någon form av liksom koka ner det till dess enkla beståndsdelar. Och faktiskt lite just binda ihop allt med en röd tråd kring Resident Evil-spelen. Och sen är det så att spel tar ju mycket mer tid än film, så att på tiden tar för mig att spela ett spel, då kan ni ha bränt igenom 4-5 filmer beroende på längden på dem. Vilket gör att ens perspektiv som talande kring de här sakerna kanske kan vara snävare än någon som är expert på till exempel skräckfilm. Definitivt, och det är därför som att komma hit och prata om kult är något jag inte har hunnit spela mycket själv, just för att det kräver mycket tid. Och det är väl den läskigaste saken, är ju bara få tiden på många sätt. Jag känner ju så med spel just att jag skulle tycka att det var skitkul och sånt som du pratade om, att sitta i grupp och sånt där och spela co-op-spel. Men det är ju tiden. Mm. Det får man inte ihop så lätt. Mm. Nej. Och det är därför som många skräckspel nästan alltid bygger in starka time limits. Ja, men för nu vet ni kommer, eller några år sedan vet jag en kompis som spelade mycket PlayStation. Då kunde man ju köpa små spel över nätet, sådär svinsnygga grejer som kanske tog någon timme att spela, bara de här liksom plattformsspelen i svartvitt och sådana här saker. Och absolut, och många av dem är ju fortfarande jättepopulära, och på indiefronten finns det jättemånga bra korta skräckspel eller spel som bara är lite kusliga, som Gone Home, som inte alls är ett skräckspel men en av de få gångerna där jag har fått blunda när jag spelar, för jag ska våga gå ner i en källare och tända en lampa, men det känns så verkligt att vara i det här huset och det är en 2 timmars speltid. Så att, och det är ju det spännande att på indiefronten händer jättehäftiga saker med skräck som inte ens har hunnit vidröra idag, men där folk blir väldigt, väldigt kreativa. Skulle man tänka sig en uppföljare till det här avsnittet någon gång i framtiden när vi tittar närmare på just indiespel? Jag tänker mig att vi har mest pratat om alltså motsvarigheten till Hollywood-studio-grejer här idag. Det skulle absolut kunna vara en möjlighet att titta på sånt. Men då blir det också mycket mer att plugga in, för att som alla indiespel så är det olika av dem vilka som blir kända och vilka som förblir kult-indie-klassikerna. Innan vi tackar för oss här och släpper iväg dig på skräckrollspelarna resten av natten, vad kan du skicka med för tips? Jag efterfrågar ett tv-spel, ett brädspel och ett rollspel som är någorlunda nybörjarvänliga för den som redan är nere med skräckgenren. Jag skulle verkligen rekommendera svenska Cthulhu som ett rollspel att ta sig in i, för det är väldigt enkla regler att sätta sig in i och det är väldigt kul. Och fördelen är att det funkar med nästan alla utgivna äventyr till de gamla Cthulhu-spelen. Pratar vad kostar det? Det är inte alls jättedyrt. Jag tror att det ligger på en 200 kronor eller så för den lilla boken. Okej. Okay. Och det finns i cirkulation i bokhandeln? Eller? Ja, det finns på SF-bokhandeln. Och du kan till och med få pdf-en gratis på makarens hemsida. Kan man vara två när man spelar? Alla rollspel bygger ju alltid på att det är flera, så att du kan vara två eller flera. Då måste jag ha en spelledare och sen x antal spelare. Jag brukar rekommendera en grupp på 5. Ska vi försöka dra igång det? Det var, ja, vi får se. Du och jag, våra sambor, lägger ner våra poddande och spelar rollspel. Kraschat äktenskap. Annars är ju faktiskt rollspelspoddar väldigt stort med folk som sitter och spelar rollspel i en podd. Det var ett bra tips däremot. Och lyssna på andra spelare.
Ja. Det gillar ju du. Jag gillar att sitta jämte, ja. Det ser jag på dig. Det jag inte gillar att sitta jämte är när folk spelar brädspel däremot. Vad har du för tips där? Det gör jag ganska ofta, för min sambos bror är liksom torsk på brädspel. Jag vill aldrig vara med, och han blir alltid lite sur. Mm. Mm. Ja, men skulle jag rekommendera brädspel att ta sig in i, då skulle jag nog faktiskt tipsa om Betrayal at House on the Hill, som vi inte har pratat så mycket om. Men det är att du utforskar en gammal villa, och då har du en massa olika pjäser, så du bygger upp den här när du utforskar den. Och sen så kommer någon av er bli en förrädare, och då ska ni stoppa de andra. Men det är väldigt snabbt att sätta sig in i, och det är ett spel där väldigt mycket regler introduceras när du möter dem. Det är väldigt bra, för det är ofta en svaghet. Och så sitter man där med regelboken och liksom, ja, fint. Ja, men en av de stora anledningarna till att jag ofta har fått göra mycket grejer i spel är för att jag orkar ta mig tiden och läsa en regelbok. Ser bra. Ja, verkligen. TV-spel då? Jag skulle rekommendera Until Dawn. Är ju väldigt kul för att det är ganska lätt att ta sig in i gameplaymässigt. Det är inte så mycket knapptryckande, utan det är mer en interaktiv berättelse. Och sen tycker jag faktiskt Resident Evil 7 är väldigt spelvärt. Och sen tänker jag säga att gillar du Alien, så har svårt att tro att du blir besviken på Alien Isolation, även om det är lite för långt vid sina parter. Du rekommenderar alltså 3 stycken nya spel för en som är sugen på formatet? Mest för att de alltid funkar. Mm. Men vill du spela någon lite klassiker, så Left 4 Dead går alltid hem. De brukar alltid finnas billigt. Och sen tycker jag även Resident Evil 1 remaken, som har remasterat till PlayStation 4, Xbox och PC, är klart spelvärd. Och Resident Evil 4 har de också remasterat nyligen, och det är en av mina favoritspel av alla som någonsin har gjorts till och med. Spelarna har talat, vi bad om 1 tips och fick 6 stycken. Vi låter Udda vara jämnt. Finns det någonting du vill säga innan vi rundar av här idag? Nej, men man kan fortfarande köpa en t-shirt genom att swisha in till 0729-099410. Skriv adress och storlek så får ni en t-shirt. Gabriel, du får en t-shirt alldeles strax för att du har varit med här. Och vi hoppas att ni som bad oss göra ett spelavsnitt för lite drygt 1,5 år sedan har blivit någon att tillfredsställa nu med den här experthjälpen. Jättetack för att du ville vara med. Tack. Jättetack att jag fick vara här. Det har varit väldigt roligt och passande att vi sitter så här på Hvitfeldtskas vind också. För imorgon då ska jag sitta här och spela skräckrollspel hela helgen under konventet Gotcon. Snyggt. Och med de orden så tackar vi så mycket för oss och tackar dig som har lyssnat, och vi önskar dig en god natt. På något sätt jag måste vänja mig vid solen. Jag ska inte sypa det. Har du kunnat tänka på någonting annat under hela inspelningen? Ja, lite. Jo, men jag har faktiskt ganska. Ja, men känner jag. Skönt på det sättet nästan. Mm. Kör.